avslutande ord där. Nu ska vi ta med fasen lyckas med det här helt enkelt. Det ska bli lyckosamt och så är det med det. Och gör du som Carolina säger, svara på mejlet, svara på enkäten, skriv upp er på uppsamlingsträffar och så vidare. För nu så är det dags för action från alla håll och kanter. Jag tycker att vi har haft jättetrevliga timmar tillsammans idag. Hoppas att ni har lärt er mycket, hoppas ni har haft kul. Och för att avrunda den här dagen på bästa sätt så har jag den stora äran att välkomna upp på scen hans kungliga höghet, prins Daniel. Kan man stå här? Absolut, absolut. Inte lika spänstiga steg som Carolina, men det tyckte jag visste att det var. Det såg väldigt spänstigt ut. Temat för PEP Forum idag har ju varit att Sverige ska må bättre. Vad behövs för att Sverige ska må bättre enligt prinsen? Jag tycker vi har fått väldigt mycket kunskap och inspiration och insikter kring vad som krävs. Jag har antecknat för glatta livet här. Men generellt sett kan man säga att det krävs en normförskjutning. Det som, jag menar, samhället, det har hänt så otroligt mycket. När jag växte upp, då var det ett straff att inte få gå ut. Idag är det ett straff att få gå ut, känns det som. Och det är liksom det nya normer. Jag tänker, rökning är ett ganska bra exempel på någonting där man har verkligen, samhället har tagit tag i en stor och viktig fråga. Övervikt och fetma och livsrelaterade sjukdomar som kommer av det är ju ett lika stort eller ungefär samma nivå på problem. Och då tänker jag så här, tidigare då satt man i bilen, föräldrarna kanske rökte, satt utan bälte på väg till skidbacken där man slängde på sig skidorna, gärna pjäxmetsspänne, och sen for man ner för backen utan hjälm. Det är liksom, det har ju förändrats. Då är man en idiot, tycker folk, om man åker skidor utan hjälm. Särskilt om man har barnen med sig. Eller röker. Ja, precis. Eller röker. Och det är ju inte, det är inte kul att börja röka idag. Du får stå liksom, inte ens på uteterrassen, du får stå på sidan av uteterrassen. Det är en tydlig markering från samhällets sida att det här är inte någonting som vi supporterar. Så det går ju att göra någonting. Det går ju faktiskt att förändra beteendemönster. Ja, det tror jag verkligen det gör. Och jag tänker också, nudging är ju också en sån här, ni vet, det går ju inte att gå snabbt in på en affär. Man måste ju först gå längst in i butiken där mjölk, för mjölk ska ju alla ha, så då ska man gå mjölk och smör och de här längst in. Så att det är liksom det varvet som man ska hinna bli sugen på så mycket som möjligt. Och det är ju samma sak med, finns det bollar och hopprep på en skolgård, då rör sig barnen mer och använder de sakerna. Typiskt enkla och inte så kostnadskrävande alternativ. Vad kan vi lära oss av pandemin då, som vi precis har lämnat bakom oss? Ja, men jag tycker det är otroligt intressant att se hur mycket och vad snabbt man har klarat av att göra saker. Allt ifrån att man, vi har rest runt nu, jag och min hustru, som har besökt sjukhus och sådär. Ja, men här har vi byggt om. Det hade vi som idé att vi skulle göra innan, men det tog några år och hände ingenting. Men sen kom pandemin, så på 2 veckor hade man byggt om, så det fanns 2 olika ingångar så att man skulle riskera att möta någon som var smittad, etc. Så att samhället har verkligen visat att om vi inser att vi har ett stort problem, då är vi supersnabba. Men när det gäller den här fysiska ohälsan, som också är så sammankopplad med den psykiska ohälsan, då känns det inte riktigt som att vi har förstått vidden av problemet. Jag tycker ett exempel på det är ju att vi pratar nu ganska mycket om psykisk ohälsa, men nästan aldrig i samma andetag pratar vi om fysisk ohälsa. Och de är ju jättenära förknippade. Unga idag känner sig stressad. När unga idag berättar om vad det är som gör att de mår dåligt, så är det ofta det är press i skolan, det är stress. Ja, det förstår jag att det är. Men om man rör sig väldigt mycket, då blir man mer stresstålig och man stimuleras. Och ungefär, man brukar dra exemplet med att det är nästan som antidepressivt. Och det vet ju vi som tränar, hur bra man mår när man är inne en bra träningsperiod. Så att vi måste, och det är ju en rättighet, har vi lärt oss också här idag, att det är en rättighet för barn och unga att ha bra hälsa och få ges de möjligheterna. Och vet vi hur farligt det är med ohälsa, att man rör sig för lite, sitter för mycket och äter och dricker fel. Läskexemplet var intressant där. Hur kan det vara okej?
Då tror jag att vi kan vara handlingskraftiga. Det var ett väldigt långt svar på din fråga, Jessica. Men bra. Ja, vad bra. Har prinsen själv klarat av att behålla hälsosamma vanor under pandemin? Jag har lagt av helt. Nej, men det tycker jag. Men vi har kört, jag och Victoria, vi har kört ett teamsmöte med Sveriges alla kommuner. 290 kommuner, och då blir det att man sitter ganska mycket stilla. Men vi är ganska duktiga på att ta en 5 minuter då vi kör några knäböj eller går ett upp och ner för någon trappa kanske. Rörelsepauser? Rörelsepauser. Men jag älskar ju idrott och någon nämnde paddel här. Det är ju, provar man det vill man gärna spela mer om man säger så. Men så att, även det är inte ett problem. Vad tar prinsen med sig från Pep Forum idag? Ja, men det har varit otroligt inspirerande att lyssna till alla kompetenta talare här. Och sen tycker jag att man känner en styrka i när man samlas. Vi som är här, vi är väldigt intresserade av de här frågorna. Och det är en otrolig styrka att vi tillsammans jobbar för det här. Så jag känner mig väldigt inspirerad och trygg med att vi är många som delar det här intresset och den här oron för barn och unga i Sverige. Så det tycker jag är otroligt viktigt. Och sen är jag väldigt stolt över teamet i Generation Pep. Med Karo i spetsen och alla andra som gör ett otroligt bra jobb och som verkligen fungerar i många sammanhang som en enande kraft i den här ambitionen att förändra folkhälsan och göra skillnad för barn och unga. Ja, de är superduktiga. De förtjänar verkligen en stor applåd. Vad tyckte prinsen om panelen är jag lite nyfiken på? Ja, men det var jättebra också. Det var ju... Det är klart att 4 män på rad så här var ju inte riktigt... Men vi får komma ihåg att det var ju inte det som var tanken. Det blev ju ett avhopp bland annat. Det var lite strul kring det där faktiskt. Så att det var ju inte ambitionen. Och det är ju liksom verkligen ett självmål. Att, jag menar, det står vi inte riktigt för. Men jag tycker det var många spännande insikter. Kanske mycket fokus på idrott. Och jag som sagt, jag är ju jätteintresserad av idrott. Men jag är ännu mer intresserad av fysisk aktivitet och rörelseglädje för barn och unga. Och där tycker jag att... Jag tycker det var bra kommentarer kring det också, men där tycker jag vi ska lägga väldigt mycket fokus. Och det finns ju möjligheter. Man har ju sett i vissa skolor till exempel, det var något bra exempel på cirkelträning här. Men typ walking classrooms, då eleverna går ut i 40 minuter på en rejäl promenad. Så lyssnar de på någonting samtidigt, så kommer man tillbaks, eller kanske en halvtimme, så kommer man tillbaks. Så pratar man om det man har lyssnat på. Den där typen av... Då är det ju ganska härligt att få mig ut istället för att sitta och bara lyssna. Att gå ut och... Jag tror det finns massa sådana små exempel på hur man kan få barn och unga att vara mer aktiv i skolmiljö. Vi har haft väldigt många med oss idag, både här i lokalen och även hemma digitalt. Vad hoppas prinsen att de som har hängt med och lyssnat idag ska göra nu när Pep Forum är över? Ja, jag tror att ni som är här och de som lyssnar hemifrån, tittar hemifrån, vi är väl redan liksom i det här och vi brinner för det här. Men förhoppningsvis ska ni och de som tittar framför skärmen känna, precis som jag, att fasen, det här är viktigt. Nu har jag lärt mig lite mer, jag vill gå vidare, jag vill kämpa för det här tillsammans med alla andra. Stanna gärna kvar, det blir dags att avrunda. Vi ber Carolina komma upp. Prins Daniel är ju en väldigt stor del av den här organisationen, så det känns inte mer än rätt. Att du även är med här när vi ska avrunda. Carolina, hur många har hängt med idag på Pep Forum? Jo, vi har haft över 1100 som har följt oss här idag, både digitalt och fysiskt. Så det är väldigt mycket krafter där ute som har följt oss idag. Stort tack för det. Och vad hoppas du att det här ska innebära nu? Ja, men vi hoppas ju på att engagemanget bara ska växa och att vi ska få riktigt bra fart på de här frågorna från absolut högsta nationell nivå ut till alla lokala fantastiska eldsjälar där ute. Så att vi har ett jobb att göra, men vi är redo och vi är taggade. Och tack Jessica, en stor applåd. Ja, verkligen. Stort tack. Vår eminenta programledare och till Ulrika som var... Vår moderator. Stort tack. Tack till alla er. Tack till Generation Pep som gör det här. Det här är så viktigt. Och tack till kronprinsessparet som stöttar det här. Det betyder otroligt mycket. Tack för idag!